Vilka är ni och vad gör ni här? Vi är Hultsfredskören och vi går runt här på festivalområdet och sjunger massa låtar om festivalföreteelser. Välkomna, välkomna hit, till Hultsfred, här är det fint. Gemenskapen den är bra, alla skrattar, ha, ha, ha. Hits som du är för full eller är inte du för gammal eller ja, du har bajsat och så vidare. Här, nu kommer kören. Det här är kören. En jättestor kör, här kommer vi och så. Är det många som uppskattar att ni går den här och sjunger, eller? Det är faktiskt förvånansvärt många. Man kan nästan tro att folk skulle bli mer irriterade. Men de verkar tycka att det är väldigt kul. De flesta tycker att det är riktigt roligt. Men det där var ju ett smakprov. Det är sådär det brukar se ut.